So, this presentation cannot cover all points, of course. Den här presentationen kan ju inte täcka allt förstås. And when we talk about the distant past, there are not always sufficient documents. Och när vi talar om saker från historiens gryning så finns det inte så mycket dokument. And you realize that we always talk within a certain context, and my context is Seventh-day Adventist. I can't help it, that's what I am. Och vi talar alltid utifrån ett sammanhang. Mitt sammanhang är sjundedagsadventist, det kan jag inte rå för, det är vad jag är. And before we start, we need to have a few words about terminology. Och innan vi börjar så måste vi prata om olika termer. The word homosexuality does not really, well, there are a few texts in the Bible that have used that word, but that word did not exist, was never used before 1869. Ordet homosexualitet, den används i vissa bibelöversättningar, men själva ordet existerade inte före 1869. The word sodomy was used in different ways. Ordet sodomi användes på olika sätt. And you read about homosexuality, but actually much less about lesbianism. Och man läser en del texter om homosexualitet, men inte mycket alls om lesbisk. But let me say this from the very start, that when we read about homosexuality and about a different orientation, Men jag vill säga det här tydligt, att när vi läser om homosexualitet och olika sexuella läggningar, it usually does not relate to what we would call committed, enduring, loving same-sex relationships. så har det oftast inte att göra med människor som är i en relation där man är tillsammans exklusivt och det är två personer av samma kön. Men man är kärleksfulla och lever i en etablerad relation. In the ancient world, there was certainly homosexuality. Under antiken så fanns det helt klart homosexualitet. The Sumerians, the Syrians, the Hittites, so we're talking about the Middle East, there was often prostitution, male prostitution related to the sanctuary. I sumerisk, syrisk och hittitisk kultur under antiken så fanns det manlig, alltså homosexualitet och prostitution i templen. Among the Assyrians, there were certainly homosexual relationships. Bland assyrierna så var det helt klart homosexuella relationer. And some of the kings we know had male lovers. Och en del av kungarna vet vi hade manliga älskare. The famous Gilgamesh-epos, Och det är mycket välkända eposet av kung Gilgamesh, which is one of the most important poems of the Babylonian time. som är en av de viktigaste poesitexterna ifrån den babyloniska tiden. The main person, King Gilgamesh, had an intimate sexual relationship with his companion Enkidu. Och i den texten så tror man att det visar att kung Gilgamesh, huvudpersonen, alltså hade en erotisk relation med sin krigarpartner Enkidu. In ancient Greece, sexual activity with both genders was quite common. I antikens Grekland så var sexuell aktivitet med båda könen ganska vanligt. The concept of romantic love was something in the future. Tanken om romantisk kärlek var något som inte fanns än. And a man was not expected to be faithful in his marriage relationship. Och det förväntades inte av en man att han skulle vara trogen i sitt äktenskap. Sex between two males was very common. Sex mellan två män var mycket vanligt. And it was often the ideal to have an older man who was then the active person together with a younger person, the inactive person. Och idealet sågs att vara en äldre man som var den aktiva i sexakten tillsammans med en yngre person som var den inaktiva. And they had these Greek words that are on the screen for them. Och de hade grekiska ord för dem som ni ser på skärmen här. The word lesbianism comes from the island Lesbos.
Ordet för lesbianism kommer ifrån ön Lesbos. And there was a poet in ancient Greece, Sappho, Och det fanns en poet på grekisk tid, antiken Sappho. and she wrote about relationships between women. Hon skrev om relationer mellan kvinnor. And the word lesbianism has its root there, the person from Lesbos. Och ordet lesbianism termen kommer ifrån henne och ön Lesbos. In ancient Rome, much of the attitude of the Greeks was adopted. I antikens Rom så var det mycket av den grekiska synen som hade adopterats. Until Christianity became more common. Tills kristendomen blev hade mera makt. And in that time the word sodomy became current for all forms of irregular sexual behavior. Och sedan blev ordet sodomi någon sorts samlingsbegrepp för alla möjliga ovanliga sexuella beteenden. We know that in China there was homosexuality. Vi vet att i Kina så fanns det homosexualitet. In particular during the Han Dynasty. Speciellt under Han-dynastin. Around 200 BC until 200 AD. Ungefär 200 före och till 200 år efter Kristus. There are quite a few works of art in which you see homosexual pictures. Och det finns ganska mycket konst där man ser homosexuella män tillsammans. There is also evidence that there is something like homosexuality, but it's a little difficult to know exactly. But in former times among native peoples in the Americas. Det finns också något som verkar antyda någon sorts homosexualitet bland ursprungsbefolkningen i Amerika. Men det är lite svårtydbart. Males who were cross-dressing and identified themselves as females. Män som hade kvinnliga kläder på sig och identifierade som kvinnor. And they often were the shamans. Ofta var det de som var shamaner, alltså andliga ledare. So it's something that died out, but missionaries around 1850 were talking about this phenomenon. Det är någonting som dog ut, men franska missionärer på 1800-talet talade om det här. And it seems to have been quite a common practice among the Eskimos. Det verkar ha varit något som praktiserades ganska länge bland eskimoerna. And the fact that the Aztecs made homosexuality a capital offense means that at least it was an important phenomenon there. Och det faktum att aztekerna la dödsstraff på homosexualitet visar ju åtminstone att det var någonting som var en del av kulturen. So of course this is jumping through history, but there is proof that homosexuality was something that occurred on a wide scale in many different cultures. Nu har vi hoppat runt i historien och länderna, men det visar ju att homosexualitet är något som har funnits i många tider i många kulturer. You can push it towards the back, sometimes it answers better. It's not like if you do this. No? Kanske slut på batteri, jag vet inte. No? Yep. Well, when we look at homosexuality in the world religions, när vi ser på homosexualitet i världsreligionerna, in Hinduism there are lots of texts in the holy writings of Hinduism where you see same-sex relationships. När man ser på hinduismen så finns det ganska många texter i de heliga skrifterna i den religionen om relationer mellan människor av samma kön. And you know, in Hinduism there are many gods, but there's also a lot of same-sex activity between those gods. Inom hinduismen finns det många gudar, men det finns också en hel del sexuella relationer mellan gudar av samma kön. In the Kama Sutra, which is a text that was written about 400 BC before Christ. I Kama Sutran som skrevs ungefär 400 år före Kristus. That document is very open about homosexuality. Är det dokumentet mycket öppet i fråga om homosexualitet.
And even today, in general, in Hindu societies, there is very little opposition against homosexuality. Även idag i Indien finns det mycket lite opposition mot homosexualitet. In 2009, homosexuality was legalized in India. År 2009 så blev homosexualitet godkänt av lagen i Indien. For Buddhists, sex is not really a major concern. För buddhister så är sex inte speciellt intressant. And most Buddhist countries do not make any problem about homosexuality. De flesta buddhistiska länder har inga regler emot homosexualitet. I don't know whether the Dalai Lama has been in the news here in Sweden last week or so. Jag vet inte om kanske Dalai Lama har varit i nyheterna här i Sverige den senaste veckan. Det har Because han. he really misbehaved according to some. Han har gjort något som inte var bra, säger en del. But he is known to be a defender of homo rights. Han är känd för att vara någon som försvarar homosexuellas rättigheter. Islam, that's a different story. Men islam är en annan historia. In many places, homosexuality is punishable by death. På många ställen så bestraffas homosexualitet med döden. That does not mean that it doesn't exist in Islamic cultures. Men det betyder inte att det inte existerar i islamiska kulturer. There is quite a bit of literature that is homoerotic. Det finns en hel del litteratur som är homoerotisk. But today most Islamic states have a difficulty with homosexuality. Men idag så har de flesta islamiska stater problem med homosexualitet. There are still countries where you can face the death penalty when it is discovered that you are annorlunda. Det finns länder där du kan riskera att bli avrättad om de upptäcker att du är annorlunda. In many countries it's illegal to practice homosexuality. I många länder är det olagligt att praktisera homosexualitet. There are also 18 countries that have Islam as the majority religion, where actually same-sex relationships are permitted. Men det finns också 18 länder som har islam som sin majoritetsreligion, där relationer med samma kön är tillåtna. For instance, Iraq and Jordan and Palestine. Som Irak, Jordan och Palestinien. And strangely enough, in Kuwait, lesbianism is permitted, but male gay relationships are forbidden. Och intressant nog att i Kuwait så är lesbianism tillåtet, men manliga homosexuella relationer är förbjudna. That is a mixed picture. Så det är en blandad bild. In early Christianity, under den första tiden av kristendomen, the Jewish influence was very strong. Så var det judiska inflytandet mycket starkt. And the Old Testament texts about homosexuality, we'll talk about that later. Och de gammaltestamentliga texterna om homosexualitet som vi ska prata om senare, an important role. de spelade en stor roll. Several church fathers and church councils said that homosexuality was sinful. Flera kyrkofäder och kyrkoråd sa att homosexualitet var syndigt. People were often punished. Människor blev ofta straffade. Church discipline, but usually not very heavy, usually quite mild. De fick disciplin från sina församlingar, men oftast inte så allvarlig disciplin. And for some reason, people in the early church thought that for males to be in a passive role, that was more wrong than to be in an active role. Av någon orsak så tyckte de första kristna att för män att vara i en passiv roll i sexakten, det var speciellt hemskt. I have no idea why that is. Jag vet inte varför det är så. In the medieval world, homosexuality was a common phenomenon. På medeltiden så var homosexualitet ganska vanligt. Especially in the monasteries, it was often tolerated. Det ofta tolererades bland klostren. But the church tried to eradicate homosexuality as much as it could. Men kyrkan försökte få bort all homosexualitet så mycket den kunde. And the church tried to influence the
the people empowered the kings to make sodomy, as they called it, a criminal offense. Och katolska kyrkan försökte pressa många kungar till att göra sodomi, som man kallar det, till någonting brottsligt. Most of our knowledge of homosexuality of that period comes from the records of Inquisition and other persecution. Den mesta information som vi har från den tidsperioden kommer ifrån dokument från inkvisitionens tid. But it seems that even two English kings were probably homosexuals. Men det verkar som åtminstone 2 engelska kungar var själva homosexuella. Richard Lionheart and Edward II. Rickard Lejonhjärta och Edvard II. Medieval Christianity was gradually more and more negative towards same-sex relationships. Medeltida kristendom blev mer och mer negativt mot relationer med samma kön. But the attitude towards sex Men attityden till sex was quite negative anyway. Men den var ganska negativ ändå. Sex is for procreation, to get children, and for the rest, it was really something that we shouldn't get involved in. Sex var till för att skapa barn, och resten ska vi inte befatta oss med. The word sodomy was used very loosely. Ordet sodomi användes som ett väldigt löst begrepp. It was also used for masturbation. Man använde det också för onani. And for sex between Christians and Jews and Muslims. Och även för sex mellan människor som var kristna och judar eller kristna och muslimer. But we have a lot of evidence to know that there was a lot of same-sex relationships going on among the clergy and among the monks. Men vi har många texter som handlar om att det fanns samkönade sexuella aktiviteter bland präster, munkar. And we have letters from people who were in such relationships and poems about the beauty of love, etc. Och vi har brev som de här människorna har skrivit om hur vackra de här relationerna var. The Knights Templar, this is the time of the Crusades. Korstågsriddarna, They were often thought to engage a lot in homosexuality. där trodde man att de var mycket involverade i homosexuella aktiviteter. And many were actually taken prisoner or tortured and even killed because of homosexuality. Och många togs till fångade, blev till och med torterade och dödade på grund av att man trodde att de var homosexuella. And that was also true during the Inquisition. It was not just people who were having the wrong kind of religion, but also who were having the wrong kind of sex. Så det hände också under inkvisitionen. Det var inte bara människor som man ansåg hade fel relation som blev utsatta för inkvisitionen, utan också de som hade fel sorts sex. We're coming a little closer to our times. Nu kommer vi lite närmare vår tid. Luther, he said sodomy, and what he means is homosexuality in all sorts, is entirely contrary to nature. Martin Luther säger att sodomi, och då menar han homosexualitet, är helt emot naturen. From where comes this perversion, he asked? Var kommer denna perversion ifrån, frågar han. Without a doubt, it comes from the devil. Utan tvivel kommer det från djävulen. So he was quite clear about that. Han var ganska tydligt emot. But then when we come to the 19th century, Men så kommer vi till 1800-talet. There is a certain amount of scientific interest starting as far as homosexuality is concerned. Och så uppstår det en hel del forskningsintresse om homosexualitet. And we have this man called Karl Heinrich. Och så har vi den här mannen som heter Karl Heinrich. So this is the 19th century, 1825, 1895. Han levde 1825 till 1895. And he is quite open about the fact that he himself is a homosexual. Han är ganska öppen med att han själv är homosexuell. And he says sexual orientation is inborn. Och han säger att sexuell orientation, den är medfödd. It is unchangeable and it's natural. Den går inte att förändra och den är naturlig. And he finds some new words that were used for quite some time. Male homos are earnings and lesbians
are renegades. Och han hittade på några nya termer, så att manliga homosexuella kallar han för urnings och lesbiska för urningins. But the idea that it is natural and that it's unchangeable, that was far too radical for his time. Men tanken att det är naturligt och inte går att förändra, det var alldeles för radikalt för hans samtid. Another important name from that period is Richard von Krafft-Ebing. En annan viktig person från den tiden är Richard von Krafft-Ebing. He studied homosexuality. Han studerade om homosexualitet. And he describes 200 different case studies. Och han beskriver 200 olika case studies. Studier, ja. The problem was that he mostly got the people that he studied from prison and from institution of mentally deranged people. Problemet var att de som han studerade fick han oftast från fängelser eller mentalsjukhus. And his emphasis is really on the bizarre and on the perverse aspects. Och hans fokus är mest på det som är bisarrt och perverst. And for him, homosexuality was a sign of total degeneration. Och för honom var homosexualitet ett tecken på en person som liksom faller isär. And that was more and more the fixed opinion also in psychiatry. Och det var också den åsikt som kom fram mer och mer inom psykiatrin. Homosexuality is a mental illness. Att homosexualitet är en mentalsjukdom. Another name from that period is Henry Havelock Ellis. Ett annat namn från samma period är Henry Havelock Ellis. He was opposed to the criminalization of homosexuality. Han gick emot att man gjorde homosexualitet till ett brott. And he said curing homosexuals is impossible. Att bota homosexuella är omöjligt. They are what they are and they are normal people. De är som de är och de är vanliga men normala människor. Well, gradually other people were coming to the same conclusion. Och allt eftersom så kom fler och fler till samma åsikt. Mr. John Addington Simons, around the same time. John Addington Simons, han skrev ungefär på samma tid. He was a secret homosexual. Han var en hemlig homosexuell person. And as so often happened, he got married. Och som så ofta händer så gifte han sig med en kvinna. And he led a double life. Och levde ett dubbelliv. He wrote about his experiences. Han skrev om sina upplevelser. But he did not publish it during his life. Men lät dem inte publicerat under sin livstid. After his life, his book was published. When he died. Efter att han dog så publicerades hans bok. And then he said, the greatest crime in my life was my marriage. Och han sa, det största brottet i mitt liv var mitt äktenskap. Never have married, that was a crime. Jag borde aldrig ha gift mig, det var ett brott. A name that many of you may know, Oscar Wilde. Ett namn som många av er känner till, Oscar Wilde. Well-known British author. Han var en välkänd brittisk författare. Very tragic history. Mycket tragisk historia. He married, had 2 children. Han gifte sig, fick 2 barn. But during his entire life he felt attracted to men. Men under hela sitt liv så var han attraherad av män. And he entered into a relationship with Lord Alfred Douglas. Han startade en relation med Lord Alfred Douglas. It's a bit of a complicated history, but he got involved in a court case. Det är en komplicerad historia, men han drogs inför rätta. His life was really ruined. He was sentenced to 2 years of hard labor. Hans liv förstördes, han dömdes till 2 års hårt fångarbete. He had to declare bankruptcy. That was the end of his productive life. Och han var tvungen att bli bankrutt och det var slut på hans produktiva liv. Well, when we come a little closer again in our history, kommer vi lite närmare i historien. We encounter names like that of Siegfried Freud and Adolf Hitler. Ja, och när vi kommer närmare vår tid så möter vi 2 namn, Freud och Hitler. For Siegfried Freud, people could go either way. Enligt Sigmund Freud kunde människor gå åt
vilket håll som helst. We are born with unfocused sexual drives, Vi föds med ofokuserad sexualdrift. but it's really a deviation when we choose homosexuality. Men det är en förändring från det normala när vi väljer homosexualitet enligt honom. It seems to remain a question what kind of sexual life Adolf Hitler had. Det verkar fortfarande finnas frågeställningar kring vilken sorts sexliv Adolf Hitler hade. Was he a genuine heterosexual? Var han en äkta heterosexuell person? Or was he a homosexual but tried to repress it? Eller var han en homosexuell person som försökte dölja det? Well, whatever, he made all kinds of measures against homosexuals. Hur det än var så tog han alla möjliga steg emot homosexuella. Tried to get all the homosexuals out of the army. Försökte få alla homosexuella ut ur armén. And about 10,000 to 15,000 people, homosexual people, died in concentration camps. Och mellan 10 000 och 15 000 homosexuella personer dog i koncentrationsläger. Now we come to a well-known name. Nu kommer vi till ett välkänt namn. Alfred Kinsey. Alfred Kinsey. And I think his insights are still being used by some nowadays. Hans forskning används än idag på vissa ställen. He was a biologist, but he had a special interest in sexuality. Han var biolog, men han hade speciellt intresse inom sexualitet. Started life as a believer, Han började member livet of the Methodist Church, som troende, medlem i en but metodistkyrka, turned away from religion. men vände sig bort från religionen. He specialized more and more in the study of sexuality. Han specialiserade sig mer och mer i sexuellt beteende. And so there are the famous Kinsey reports about male sexuality and female sexuality. Så Kinsey-rapporterna kom om manlig och kvinnlig sexualitet. And from him we have the famous Kinsey scale. Och från honom har vi den välkända Kinsey-skalan. And what he basically said is to divide people in heterosexuals and homosexuals, that's just too rough a division. Och han sa att dela upp människor i homosexuella och heterosexuella, det är alldeles för hårdraget. You have people who are totally heterosexual, he said. Det finns människor som är helt och hållet heterosexuella. No interest whatsoever in the same sex. Inget intresse alls i samma kön. And then there are people who are totally homosexual. Och så finns det människor som är helt homosexuella. Totally gay or lesbian. Helt och hållet gay eller lesbiska. But then he says there are graduations in between. Men så finns det schatteringar däremellan. So he has rated them from 0 to 6. Så han har satt upp det mellan 0 till 6. And in the middle somewhere, there are people who are equally heterosexual and homosexual. Och i mitten där någonstans så finns det människor som är lika mycket hetero som homosexuella. Now these are people who can go either way. Det är människor som kan vara vilket som. Bisexual. Bisexuella. And then, you have people who are a little bit heterosexual or more heterosexual, totally heterosexual, and the other way around, same kind of. Och så har det människor som är lite mer heterosexuella eller kanske ännu mer heterosexuella och så åt andra hållet också. And I think this is important to keep in mind. Jag tror att det här är väldigt viktigt att komma ihåg. Especially this category in number 3. Speciellt den här kategorin i nummer 3. When there is a ministry these days, the coming out ministry in our church. Det finns någonting som heter coming out ministries i vårt samfund. And the people who run that ministry, I believe, are in category number 3. Och de som driver det här tror jag är i kategorin 3. They say they have been healed. De säger att de har blivit helade från sin They homosexualitet. have gone from homosexuality to heterosexuality. De har gått från att vara homosexuella till att vara heterosexuella. But I think they were probably somewhere around number 3. Men jag tror att de individerna var någonstans på nummer 3. And they could go either way. Och de kan gå åt vilket håll som helst.
And then we should remember that there are people who are very obsessed by sex. Och så får vi komma ihåg att det finns människor som är helt fokuserade på sex. And there are people who have no interest in sex whatsoever. Och så finns det människor som inte alls är intresserade av sex. And every graduation in between. Och alla schatteringar däremellan. But keep the Kinsey scale in mind. Men kom ihåg Kinsey-skalan. Gradually, homosexuality came out of the realm of crime. It was decriminalized. Sakta men säkert så tog man bort den brottsliga synen på homosexualitet. France was one of the first countries to say no, it's not crime. Frankrike var en av de första länderna som sa nej, homosexualitet är inte ett brott. In most Western countries it took a lot longer. I de flesta västerländska länder tog det mycket längre tid. In 70 countries in today's world, there are still laws against homosexuality, against same-sex relationships. Men än idag i 70 länder i världen så finns det lagar mot människor i samkönade relationer. But there is a growing acceptance in most countries. Men det finns en växande acceptans i de flesta länder. And there are gay rights movements. Och det finns rörelser som jobbar för rättigheter för hbtq-personer. But there is still a lot of discrimination. Men det finns fortfarande väldigt mycket diskriminering. And that is true in Sweden as well. Och det är sant i Sverige också. It's certainly true in the Netherlands. Det är verkligen sant i Holland. So I would be surprised if there were no discrimination anywhere in There Sweden. is. Jag skulle bli förvånad om det inte fanns en diskriminering i Sverige också. In the Netherlands, same-sex marriages were recognized from 2001 onwards. I Nederländerna så godkändes samkönade äktenskap först år 2001. Usually Sweden is ahead of the Netherlands, but here we were ahead of Sweden. Vanligtvis så är Sverige före oss, men i det här fallet var vi före Sverige. And so in Sweden, homosexual marriages were recognized in 2009. Så 2009 så blev samkönade äktenskap tillåtna i lag i Sverige. And now there are 18 countries in the world, including the United States, where gay people can get married. Så nu finns det 18 länder i världen, inkluderande USA, där samkönade äktenskap är tillåtna. There are developments in science. Det finns utvecklingar inom forskningen. And majority opinion, at least in the Western world, is now that homosexuality is not a disease, it's not an aberration. En majoritet inom forskningen, i varje fall i västvärlden, anser att homosexualitet inte är en sjukdom. And in the Western world, most people recognize that homosexuality is not a personal choice. Och de flesta erkänner att det inte är ett personligt val att vara It's hbtq-person. not the result of education or of milieu. Det är inte på grund av utbildning eller uppväxtmiljö. Why people have a different orientation is really a difficult question to answer. Varför en del har annan läggning är en svår fråga att svara på. Is it the environment, genetics, DNA? Är det miljö, genetik, DNA? The way we are wired? Hur vår hjärna funkar? We really don't know. Vi vet faktiskt inte. It may be a combination of some of these factors. Det kanske är en kombination av de här faktorerna. The American Psychiatric Association issued a statement in 1992. Den amerikanska psykiatrirörelsen gav ut ett uttalande. And that was a very important development in the Western world. Och det betydde en väldigt stor utveckling inom västvärlden. And they said that really the psychiatrists and those involved in the healing profession should do everything to decrease the stigma related to homosexuality. Och det de sa var att de som jobbar inom psykiatrin, att hela människors psyken ska göra allt de kan för att ta bort stigman för människor inom hbtq. So they said the American Psychiatric Association opposes any psychiatric treatment such as reparative or conversion therapy. Den amerikanska psykiatrirörelsen går emot
varje psykiatrisk behandling som till exempel vad heter det då? Well, it's the idea. Omvändelseterapi. I was looking for the word. And so because this idea that you can change, that is really based on, it's a mental disorder that can be healed. Därför att idén om att du kan förändra din sexuella läggning bygger ju på idén att det är någonting som kan botas. So this was a very important statement made by this American Association of Psychiatrists. Så det var ett väldigt viktigt uttalande från American Psychiatric Association. Well, we are, I think, halfway. Nu är vi halvvägs där. And we're going to have a 5 or 10 minutes break. Nu ska vi ha en liten paus på 5-10 minuter. And we are going to talk about what the churches say Så about homosexuality. efter pausen ska vi tala om vad kyrkorna säger om homosexualitet.